alkukaudessa ei ole ollut hurraamista, mutta ilman Fredrik Bremerin mukaantuloa tilanne olisi vieläkin tukalampi. Kokeneen laitahyökkäjän saamisesta Jokerit saa kiittää KHL-seura HK Atlantin sekoilua pelaajahankinnoissa. Bremerille ei yllättäen löytynyt syksyllä sopimuksen mukaista roolia itärajan takana. Turhauttava odottelu päättyi lokakuun loppupuolella, kun Bremeri saapui ottelukohtaisella sopimuksella Jokereihin. Det var väl lite så också, jag menar, det har väl lite med skatteskäl att göra också när man var till Ryssland och flyttade tillbaka till Sverige, så att jag hade ingen klubb där, det tog lång tid innan det löste sig i Moskva. Jag satt där en månad utan att träna och sen pratade vi med Jokerit och de behövde förstärkning och jag behövde komma igång med matchandet eftersom jag inte spelade match på 2 månader, så att det blev en bra lösning där. Alkukauden pelaamattomuus ei ole otteissa näkynyt. Bremeri on jäänyt ilman tehomerkintöjä vain 2 ottelussa ja johtaa joukkueensa plus-miinus-tilastoa. Ruotsalaislaiturilla on myös tärkeä kyky nostaa ketjukavereidensa tasoa. Tästä käy esimerkkinä Jukka Hentusen herääminen vaisun alun jälkeen. Ja, håller pucken och framförallt skapa lägen åt mina medspelare. Och det är passningsspel och spelfattningsförmågan, tror jag. Och det är väl det. Hur känns SM-liga efter elitserien? Ja, det är lite annorlunda spel. Jag menar, det är lite, som sagt, det är mindre rinkar här. Det är lite mer fart och fläkt, och elitserien kanske lite mer stationerat spel och du börjar om med pucken och du kanske håller i pucken lite mer i Sverige än vad du gör här. Så att det är en liten omväxling, men jag tycker det är en rolig hockey och fartfylld. 36-vuotias Bremeri teki viime tammikuussa elitserinissä saman minkä Janne Ojanen SM-liigassa marraskuun lopussa. Bremeri nousi kaikkien aikojen piste-ykköseksi ohi uransa jo päättäneen Jörgen Jönssonin. Men det är kul att ha det, jag menar, vara med i historieböckerna. Jag menar, det tyder på att man ändå hållit en bra nivå i många säsonger, och det är klart det är kul att vara med bland de namnen som är där uppe. Bremeri on edustanut tukholmalaista Djurgårdenia peräti 15 kautta. Niistä suurimman osan nimellä Fredrik Lindqvist. Vaimonsa sukunimen sittemmin ottaneen Bremerin ainoa mestaruus on ensimmäiseltä elitserien kaudelta 19 vuoden takaa. Bremeri on viihtynyt kotimaassaan jälkeenpäin ajatellen vähän liiankin hyvin. NHL-ura Edmonton Oilersissa jäi vain 8 otteluun. Ja, det tycker jag väl. Jag kanske ångrar mig så här i efterhand, men det är lätt att säga att jag inte stack till NHL lite tidigare än när jag stack 98 då, så att det är väl det jag ångrar mest i mitt hockeyliv, men det, så kan man säga många gånger. Men jag trivs bra i Stockholm, och ja, det är kanske lite därav att trivdes bra där med laget och familj och vänner i närheten, så jag menar, jag ska inte klaga, jag har haft ett bra hockeyliv i alla fall, så att säga.